Jag tänkte gå vidare till en fråga som gäller din barndom. Där de undrar om du utsattes för mobbning under din barndom. Alors, moi je suis né en Guadeloupe. Jag föddes på Guadeloupe. Qui est une toute petite île. Det är en liten ö. La grande majorité des personnes aux Antilles, nous avons plus ou moins la même couleur de peau. Och de allra flesta invånare på Guadeloupe, vi har mer eller mindre samma hudfärg. Et la première fois que j'ai été violenté à l'école pour ma soi-disant couleur de peau, c'était quand je suis arrivé à Paris. Och första gången någon gav sig på mig på grund av min hudfärg, Donc det var i Paris. J'avais 9 ans et des enfants de ma classe m'ont insulté de sale noire. Och då kallade jag var 9 år och mina klasskamrater kallade mig för svarting. Et si je suis là en train de discuter avec les enfants, och anledningen till att jag nu är här och pratar med er barn, c'est pour que cela ne se reproduise pas. För att det här inte ska upprepas. Parce que lorsque vous êtes violenté enfant, vous pouvez porter des séquelles toute votre vie en fait. För när man om det är någon som ger sig på en när man är barn så kan det faktiskt sätta spår för en resten av livet. Et ce petit garçon a grandi et s'est dit que il faut parler de ces sujets le plus rapidement possible. Och den lilla pojken som jag var växte upp och har sedan dess tänkt att de här sakerna måste man ta upp så fort som möjligt. Pour essayer de vous faire comprendre qu'il faut faire très attention à vous regarder à travers la couleur de peau pour arriver à vous voir comme des êtres humains, tout simplement. Och för att man då tidigt ska lära sig att inte se på sig själv med utgångspunkt från hudfärg utan med utgångspunkt från vem man egentligen är. Est-ce que j'ai le droit de faire un petit jeu? Får jag göra en liten lek här med er? J'ai le droit? Si? Ok. Alors, qui est blanc ou blanche ici? Okej, vilka av er är vita? D'accord. Alors, jeune homme. Du där. Jeune homme, viens me voir. Kom fram till mig. Ok. Qui est noir ici? Vem är svart här? Alors, qui est noir ici? Vem är svart? Viens. Oui. Mademoiselle. Mademoiselle, viens. Oui, c'est toi, c'est toi. Ja. Toi, un garçon. Ah, c'est la coupe de... Ouais. Tu m'as dit que tu étais noir. Du sa också att du var svart. Tu m'as dit que tu étais noir aussi. Och du är svart. Non, mais il y a trop de noirs, hein, ça suffit. Det är för många svarta här helt enkelt. Alors, on va faire un jeu. Nu ska vi göra en lek C'est un här. jeu. Ce qui est très intéressant... Ok. Toi, tu dis que tu es blanc. Du säger att du är vit. Est-ce que tu connais les couleurs? Ah, mettez-vous là. Est-ce que tu connais les couleurs? Les couleurs jaune, rouge. Kan du Tu sais färgerna? reconnaître les couleurs? Kan du färgerna? Sûr. Ja, är du helt säker? Sûr. Ja. Alors, ça c'est quelle couleur? Vad är det här för färg? Vit. Vous êtes sûr? Är ni säkra? Ok. Ja. Est-ce qu'il est de la même couleur? Har han samma färg? Nej. Alors, pourquoi il dit qu'il est blanc? Men varför säger han att han är vit? Pourquoi? För att han är ljus. Oui, mais est-ce qu'il est blanc? Men är han vit? Nej. Donc il est de quelle couleur? Och vilken färg är han då? Jag vet inte. Kanske ljushet. Beige. Il est quelle couleur? Beige. Tu as quel âge? Hur gammal är du? 10. Donc à 10 ans, tu viens de savoir que tu étais beige. Så nu vid 10 års ålder så upptäcker du att du är beige. Ce soir, tu vas rentrer à la maison, tu vas dire à vos parents, à tes parents, écoutez-moi un peu là. Vous êtes beige? Vous aussi? Och när du kommer hem ikväll får du gå till dina föräldrar och får säga så här: ja, jag måste fråga er. Är ni också beige? Ah,
Donc c'est pour juste vous dire que les enfants, qu'il faut réfléchir à savoir pourquoi on dit certaines choses. Därför jag gör det här för att jag vill visa er att man måste fundera på varför man säger och tror vissa saker. Depuis tout à l'heure, je vous dis que ce sont des habitudes. On dit des choses sans y réfléchir, comme si c'était normal. Och precis som jag har sagt tidigare så är det att vissa saker säger man utan att fundera på varför egentligen. Det är bara för att det känns naturligt. Et là, peut-être qu'aujourd'hui, vous allez vous regarder différemment. Och kanske från och med idag så kommer ni titta på ett sätt på ett annat sätt. Pourquoi je dis que je suis blanc ou blanche en fait? Varför säger jag att det är vit egentligen? Et là, c'est encore plus intéressant ce qui va se passer. Och det som är intressant nu, det är nästa fråga. Toi, tu m'as dit que tu étais noir. Du sa att du är svart. Ja. Ok. Toi, tu m'as dit que tu étais noir. Och du säger att du är svart. Toi aussi, toi aussi, tu as dit que tu étais noir. Och du säger också att du är svart. Et toi, tu as dit que tu étais noir. Och du säger att du är svart. Men jag är brun. Qu'est-ce que la couleur? C'est quoi la couleur de son pull ici? Vad har han för färg på tröjan? Svart. Est-ce qu'il est de la même couleur? Har han samma färg på hudfärg? Nej. Est-ce que lui est de la même couleur que ça? Är han den hudfärgen? Nej. Et lui? Och han? Nej. Est-ce que vous 1, 2, 3, 4 Ni fyra. est-ce qu'ils ont la même couleur de peau? Har de samma hudfärg? Nej. Pourquoi ils disent qu'ils sont noirs alors? Varför säger de att de är svarta då? Därför att de är mörkare än de andra. Ils sont plus foncés que les autres. C'est qui les autres? Och vilka är de andra? De vita. Ok. En fait, ce qui est très intéressant, les enfants, Det som är intressant här, barn. c'est que nous sommes en 2021, c'est ça? Hein? Vad är det? Vi är Nous sommes en 2021. är det. 2021. On reproduit des façons de faire sans savoir d'où ça vient. Och då, här 2021 så liksom återupprepar vi idéer och tankar utan att veta varför. Lorsque quelqu'un se dit blanc, noir, en fait, ça revient à une histoire qui a été construite il y a des siècles. För när någon säger att de är vit eller svart, ja, då får man gå tillbaks till århundradet för att se det fortfarande de tankarna som man har. Et donc, on disait, il y a des blancs, ils ont le droit de faire ça. Och då sa man så här, okej, det finns vita och de har de här rättigheterna. Et les autres qui ne sont pas blancs, Och de andra som inte är vita, ce sont des hommes de couleur. de är färgade. Vous êtes peut-être enfant, vous avez jamais entendu cette expression. Ni kanske inte har hört att man säger färgade. Très souvent, pour les personnes noires, on dit les hommes de couleur. För det säger man ofta om svarta personer, färgade personer. Mais c'est des choses qui ont été inventées depuis des siècles et des siècles. Men det är någonting man hittade på för århundraden sedan. Et en fait, le fait de vous considérer non blanc, Och det, vous finissez par dire que vous êtes noir. och det faktum då för er att ni vet att ni inte är vita och då kallar ni er för svarta. Et dans noir, on met tout ce qui n'est pas blanc, souvent. Och det man gör alltså när man tar färgen svart, då stoppar man i allting där som inte är vitt. Et l'idée de la fondation, c'est qu'à un moment donné, que nous puissions enlever les masques que l'histoire nous a mis, de blanc, de noir, d'autres. Och tanken med den stiftelse som jag har, det är att en dag ska vi alla kunna ta av oss våra masker, vare som är vita eller svarta eller gula. Pourquoi je dis enlever les masques? Och vad menar jag med att ta av sig masken? Les masques, en fait, c'est... On vous met un masque, on vous demande de jouer un rôle. Alltså med en mask, ofta är det så att man sätter på er en mask och så säger man åt er att nu ska ni spela en roll. Comme au théâtre. Som på teater. Et donc, il faut faire très attention parce que dans les masques que vous allez porter, on va vous demander d'avoir certaines attitudes. Och då är det väldigt viktigt att tänka på att beroende på vilken mask man har fått på sig så kommer man att förvänta sig att ni har vissa attityder. Et dans l'attitude, on va dire que les personnes blanches, en fait, ils sont normaux. Och då kommer man faktiskt attityden att vara att är man vit, då är man normal. Et comme on porte des masques aussi, quand on est un homme ou une femme. Och likadant om man har en mask som innebär att man är man eller kvinna. Et comme vous êtes tous des garçons ici, Och eftersom alla ni är pojkar. lorsque vous mettez le masque masculin, Och när ni sätter på den maskulina masken. on vous fait croire que vous êtes un peu supérieur aux femmes. Så kan man få er att tänka att ni är lite bättre än tjejerna. Donc les garçons, attention.
Så se upp med detta killar. Donc toujours vous poser des questions Ska alltid ifrågasätta. pour pouvoir échapper aux habitudes. För att liksom komma undan de här gamla vanorna. Donc maintenant que tu sais que tu n'es pas noir, tu es de quelle couleur? Nu när du vet att du inte är svart, vilken färg är du då? Brun. Alors je vais vous raconter l'histoire. Nu ska jag berätta en sak för er. Mon fils qui avait 4-5 ans, När min son var 4-5 års åldern, un jour je lui dis Kefren, så sa jag till honom, Kefren, tu es le seul noir de ta classe? är du enda svarta barnet i din klass? Il me dit papa, ben, je suis pas noir. Så sa han till mig, men pappa, jag är ju inte svart. Il m'a dit je suis marron. Jag är brun. Et je lui dis mais les autres de ta classe ils sont de quelle couleur? Och så sa han, men vilken hudfärg har de andra barnen i din klass då? Ils m'ont dit ils sont roses. Han sa, de är rosa. Donc je vous laisse avec ça. Allez-y. Ja, så att det här får ni ta med er och fundera på. Applaudissements pour les garçons. Då Allez. applåderar vi killarna. Allez vous asseoir. Non, non, on va